Hej allihopa och välkomna tillbaka till ett poddavsnitt. Nu har det ju gått några månader sen senast, vi har haft tyvärr lite fullt upp. Men nu är vi tillbaka och jag vill, för att presentera gästen vår idag, så vill jag tacka Svenska Kulturfonden och Konstsamfundet, för vi har fått äran att få ett stipendium av de två till våran podd nu då. så vi har lite mer möjligheter att utveckla den här under hösten, och vintern och våren. Men så tusen tack till det. Och äh, de kommer vara med i alla avsnitt här nu då, så ni kommer se logorna här nere i någonstans. Men till vår gäster i nu då, som har flugit ända från Australien hit, för att få delta i Verkstadsgymmet podcast, och det är ju ingen annan än Cecilia Mattas. Välkommen. Tack. Vad roligt. Och vi känner ju varandra från förr. Vi gör det. Ja, och vi har till och med sprungit lopp tillsammans. Ja, och det var ju inte ett trail-lopp, men Nej. nästan ja. kan man kalla det, med lite obstacles. Jo. Ja, det mm. var ju ja, nästan 10 procent av det du det springer i 8 Åtta kilometer det vi. Vad är så kort vi sprang? <laughs> jag tyckte det var långt. Nu låter <hör> det ju <Ja>, helt <hör> yep. sjukt kort. <km> men det var åtta kilometer och hinder tror jag. Ja, det var also, då, jättemycket hinder. Ja, och det var ju fest alltså. Och på den tiden fanns inte det här i Finland. Det, kom till Finland. Nej, det, det, var det var i Umeå och. som vi mm. gjorde. Jo, det var ju jättekul, mm. faktiskt. Jo, jag har inte ens gjort ett enda sånt. Jag gjorde faktiskt ett i Australien, gjorde jag. men då sprang vi faktiskt, jag tror vi sprang 15-16 kilometer då. Mm. Och typ 30 obstacles och sånt. Så det var lite längre då. Lite längre. Därför jag jag, jag skulle inte ha sprungit <laughs> 10 kilometer, sen springer jag en centimeter längre än dig. Vi är alla olika och då tycker jag om att springa. Men ja. Det tycker ju inte jag om att göra. Nej, du, är, du är som 50 procent av befolkningen, ja, ja. kanske 80 procent. En sån här love-hate-grej. Ja, verkligen. Antingen älskar du det eller så tycker du det. Också. Ja, men det är kul för att mycket folk... Alltid då de möter mig och vi pratar om löpning eller någonting eller någonting, de hör mig, jag hör att jag springer så lång distans. Så då tänker du bara åh, oh, jag önskar att jag skulle springa så det också eller så mycket. Men ja, de skulle vilja, men de som tycker inte om det. Yeah. Men jag tror att man kanske förväntar sig så mycket av sig själv när man ska börja springa. Och att man kanske måste springa hela tiden när man får på länken. Men man kan ju också börja väldigt långt och Bara spring lite, gå lite, spring lite. Och så tror jag också att mycket folk börjar springa för hårt i början. Så de kanske sprintar lite när de bara borde bara sakta i jättemycket. Och då kanske de orkar springa längre. Yeah. Så jag tror det är mycket sånt att vad folk gör fel och varför det kanske blir så. Det. Men där nu då, hur många år sedan det sedan vispran Det måste vara 28 år sedan. Så jag studerade i Umeå då. Så jag tror det är 2014. Det är snart 10 år sedan. Då ja. Tänk dig, då sprang du 8 kilometer. I ja. dagsläget så springer du 100 kilometers lopp. Mm. Så det är som har nog gått lite framåt för dig. Lite framåt, <laughs> ja. Ganska fort. Men du sprang väl redan... Så skulle du springa någon maraton då? Också? Jo, så jag minns inte riktigt var i mitt skede... För att jag hade sprungit här i Vasa då innan jag flyttade till Umeå, mm. ett halvmaraton. Och det var ju efter att jag, flytt, jag slutade med fotisen som jag tänkte att då man har tränat fotis så många gånger i veckan och är van med all sorts träning så kan man inte bara sluta göra någonting. Så då började jag springa och att till gymmet lite mera. Och då anmälde jag mig till en springgrupp då, för att göra ett halvmaraton. Jag tyckte att det var så coolt. Att springa som 21 kilometer. Wow! Och det var jättelångt och här skulle man träna till. då. Och från det gick jag ju då till ett maraton och jag gjorde några sådana. Och sen sprang jag Stockholm Stockholmmaraton en gång och sen skulle jag få tillbaka och springa en snabbare tid. Men så tränade jag för mycket, sprang för mycket och fick löpa knä då i den höga ben och uh, försöka springa maraton men måste sluta vid 32 kilometer då för att det är alldeles för sjukt. Mm. Jag minns här, till och med att du ja. måste avbryta. Mm, ja, var så synd för att jag tränade så hårt. Och då var jag så strikt, jag drack ut som alkohol på hela sex månader då jag tränade, för jag skulle springa under fyra timmar. då. Um, och sen blev det äh, pannkaka av mm. då Och men sen slutade det, jag springa för många år, eller inte många år, i alla fall ett år. Då började jag bara gym då istället. Ja. Och sen flyttade jag till Umeå då. Mm. och där föddes ju den här... Glöden kom tillbaka. Då föddes det här ja att jag började springa på trails och sånt. Vad heter det på svenska nu igen? Stiglöpning? Nej. nej, det låter nog konstigt. Det. <laughs> det låter, men det, det, men att Folk som... pratar ju alltid om trailruns oberoende av om det är svenska finska, eller finska. Ja. Kanske det finns någon skyltord på finska? På finska heter det polkujuaksu. Okej. Okay. Men på svenska, ja... Jag har aldrig jag vet, jag vet. Nej, man kan... någon som lyssnar på det här så får ni gärna kommentera och säga att jo. vad är det på svenska? Ja. Jag har bara hört trailrun. Nej, jag kan faktiskt inte. Kom till mig. Finska kommer men inte svenska. Ja. Kanske är nog bara... Står jag får liksom? aldrig bara se trailrun ja, Det låter coolt i alla fall. Det låter mycket coolare. det löpning. Jag vet, det låter ledande. Nu har du nästan dragit hela din story här, så vi kan ju avsluta det här avsnittet så här. Ja, exakt. <här <här <här>, och nu så tänker jag bli elitidrottare på sponsorship sponsorshipnivå. Tack och hej. Ja. Men vi börjar som vi alltid brukar börja, vem är Cecilia? Eller nu då som jag kommer att kalla dig, här Ia, eftersom vi känner varandra. Det har alltid varit Ia för mig, det har inte varit Cecilia. Nej. Så vem är, vem är det? Du får berätta lite bakgrund, varifrån du är. Ja. Jag är, kommer från, är född och uppvuxen i Merikart, Så, i, som är i som lite utanför Vasa. Och ja, bott på landet. Sprung i mycket och lekt i skogar och, och hållit på med fotboll och tyckte alltid om och röra på mig mycket. Och spela fotboll på en ganska hög nivå ända tills jag var 21. Och sen blir det ju att man måste välja lite vad ska man göra här i livet mm. och man studerar och ja, flyttar och sådana saker. Och ja, på något vis så tog jag bara slut där och då tänkte jag att man kan ju gå från en hög nivå då och spela bara på en lägre nivå. Men jag vet inte, jag är lite... Det ska vara allt eller inget. Ja. Så jag tänkte att jag inte kan fatta det här division fyra och bara träna en gång i veckan eller två gånger och en match nu som då. Jag Men vilken, jag vilken division allt. spelar du alltså som högst i? I division ett. Ja. Eller finns det en... Oh Gud! Nu har jag ju funnit få... Finns det? Nej, det finns ju ännu högre. Än det är ligan. Det är ligan det är det. ja. Mm. Nej, så vi kom inte, det var inte så högt. Men division 1 då, var nog högsta. Um, och sen jag gått till division 3 eller 4, jag vet inte, det var inte så lockande. Nej. Så jag bara, Sluta med det. Och faktiskt inte jag inte fotboll på jättelänge efter det, och var inte ens röd idag. Någon, så det, är som totalt bort. Um, jag började springa istället då. Um, ja, direkt, samma år tror jag. När jag spelade fotboll ännu i slutet så började jag nog springa för att jag ville ha en liten annan challenge. Så jag gjorde det nog på sidan av fotbollen. Mm. Um, men sen efter det tog allt fortsatte jag fortsatt att springa maraton och sånt. Och då jag var 23 tror jag jag flyttade till Umeå då. Nånting sånt. Och... Där sprang jag. Hade jag inte sprungit någonting då någon mera riktigt. Alltså jag får nog alltid på länk och sånt som man alltid gjort också. Med sidan om fotisen men inte någonting seriöst och jag tränar inte för någonting. Och man vill ju ha någonting att träna för tycker mm. jag. Det är lättare att hålla motivationen och ja. har något mål med det. Ja. Um, så då skulle ju, tänkte jag att jag skulle börja med triathlon då. Det har alltid varit så att bara wow, att är ett ironman där man simmar, vad är det nu, 3,9 kilometer eller någonting, 3, km, någonting mm. sånt, cyklar 180 kilometer och springer 42 kilometer. Jag tänkte att det wow, är min dröm. Det är nog nåt jättejobbigt som man måste träna mycket för. Så här tänkte jag tänkte jag skulle göra det Men problemet var ju då att inte kunna simma. Jag har ju inte alltid, aldrig simmat och sånt här, crawl. Och sånt. Så jag gick, tog faktiskt en crawlkurs och träffade en kompis där då. som skulle göra sitt första swimrunlopp. Och där... Vad heter, så springer man springer ju i om två nu för tiden. Har sporten utvecklats så mycket? så kan man också göra gör ett lopp på egen hand men det är vanliga är att man springer i lag om två. Just det. Och vi gjorde ett lopp tillsammans då och tränade för det så då kom ju den här trail run in. Då, för att man springer ju genom öar och på trails och sånt och sen hoppar i vattnet, simmar till nästa ö springer på den och simmar kanske ut en bit och kommer tillbaka på samma ö och springer och sånt. så Jo, det älskar ju. jag. Det var så äventyrligt och nej, alltså så härligt. och Att få göra det med en kompis eller med någon, att man gör det tillsammans med någon är så kul. Uh, och Jag faktiskt saknar det, för jag flyttade ju sen... Hade du hade jag klart i Australien, så, nej, i Umeå, så flyttade jag till Australien då. Och då hade jag gjort -lopp i två somrar i rad. Då. och för, ja, så flöj, för Jag föll pladask för sporten då, men flyttat till Australien och där håller man inte riktigt på med sånt. Så, där är det bara surfning och... Ja, surfing och <laughs> alltså, traillöpning och sånt, andra mm. saker. Och de hade ju nog nåt run lopp i Sydney, hade de haft något. men jag bara... Det kan ju inte vara på riktigt, det är ju nåt annat. Men nu simmar de där i Sydney Harbour någonstans och sånt, men jag vet inte riktigt om vad det var för något. för de hade eventet kanske bara två, gånger, två Just det. år i rad. Och sen var bara att jag kollade upp i början så alltså inte jag det i skolan och annat. Um, ja, och då måste jag hitta igen och annat att göra. Och då sprang jag ju ännu alltid nu som då fotboll och länk och gym och sånt. Men så råkade jag till Sido på Facebook Någon, Någonting om ett trail-up äh, Någonstans i buschen då. Och jag tänkte att det låter ju kul att kanske man skulle springa lite längre. då för då hade jag inte sprungit eller någon maraton på och Jag kände mig stark och, och var redo för någonting nytt. Och så får jag och sprang här då, Det här var 33 kilometer. Det var jättekul. och Jag kom faktiskt först i hela loppet, men jag var litet som det var ett litet casual lopp. där så det casual. Um, Men ändå superkul. Och där blev jag kär då, i trail och där Sen var jag så bara, ja men vad kan man, vad andra lopp kan man göra? Och så ser jag att man kan springa 50 kilometer. Och bara, åh gud alltså, vad 50 kilometer är ju längre än ett maraton. Och då blir ju, allt över ett maraton kallas då ultramaraton. Mm. Så även om det är 45 kilometer så klassas det typ som ultramaraton. Men det är allt över 42,2 kilometer då. Och um, ja, men... Jo, ja, men så hade de också ett trailmarathon då efter några månader efter där det 33 33 km-loppet. Jag bara “men jag far springa springer här också” och jag var bara i närheten. Och det var lite mer... Jag var inte så förberedd på det, för att på det andra loppet så var det inte så mycket tekniska trails, utan jag var ganska på platt mark på skogsvägar och sånt. Så det var inte så och jag också tog fel skor på det loppet. Och sprang med sån här... Um, vad heter det nu? Inte trailskor utan med skor som man springer på platt mark med. Yeah. Och vad heter det? Och det var så lerigt och han, jag hade så mycket lera under mina skor och det var halt. Och jag tänkte, vad har jag gjort? Och då gjorde man också... Man sprang 21 kilometer ett var. sen vände man om och for andra varvet. Och det regnade och eh, det var kaos. Men det var ändå så kul. Och där, ja. Sen gjorde jag ett till sånt maraton och, um, ja, och efter det tänkte jag att vad finns det för annat där? Och för att folk pratar, när man pratar med folk, och det är bara oh, UTA, UTA och nånting. Och jag bara förstod som inte var, vad det var för lopp. Och så får jag googla då och då är det ultra Trail Australia då Och det är allt från 22 kilometer till 100 kilometer. Och då tänkte jag att wow! Kanske jag skulle springa 50 kilometer där. då. Och Jag tänkte på att jag ska göra det. Och, och Folk säger att Åh, platserna för fort, att man måste vara på nätter direkt. Snabbt boka in. Och, och jag bara, okej, okay, jag ska springa 50 kilometer. Det blir ju mitt nästa steg. då. Um, och Sen var jag där på bokningssidan då, där de öppnar, öppnar sidan för att boka. Och väntade med min kompis. då, och jag vet inte vad som hände, jag skulle ju anmäla mig till 50 då, men som mitt är att anmäla mig till 100 då. <laughs> För att, jag vet inte. Yeah. Du vet ju att 150 är ganska... <laughs> <laughs> ja. men jag tänkte bara, fuck it. För att, jag vet, jag hade supit mycket och festa mycket och alltså, livet var så det halvt kaos och ja, det var så mycket som hände och jag tänkte, nej, jag måste rycka upp mig. Och så bokade jag mig till det, eller så köpte jag en entry till 100 kilometer då. Och där satt man ju då, herregud, hon du? Sprang du 100 kilometer alltså i en löpning före du gjorde loppet? Nej. Vad va, va sprang du före som längst? Längsta jag sprang var 55 kilometer. Så du sprang 45 utan att om du helst kommer att klara av det? Nej, 55. Ja, 55. 55, ja. Men och nu vet det här jag jag kunna... gick ju så att du N vann hela tiden. Nej, utan det var andra, var andra året jag gjorde det. Men ja. första året jag gjorde det, jag kom äh, tolfte, tror jag, eller någonting. Ja. Så det var inte så roligt heller. Och det är som största tävlingen i Australien. I ja, och det är dit som, därför pratas så mycket folk om det, för att alla vill få dit, för att ja. det är så stort event, så mycket folk, så mycket som hejar. Alltså, här på en helt annan nivå. Superkul. Men jo, men då sitter man här då bokat sig in på ett 100 kilometer-lopp och bara shit, vad har jag gjort? Och hur saken ska jag kunna springa 100 kilometer? Så då tänkte jag att jag hade hört, eller jag vet inte hur jag hade tänkt, men jag hade hört att vissa personer har coach då att det finns... För det finns ju coachingprogram till 42 kilometer och halvmaraton och sånt. Så jag tänkte, men måste ju finnas i 100 kilometer då. Så på deras hemsida hade de då olika coachinggrupper då som jag kollade igenom bara ja men jag väljer någon härifrån då. Så tog jag kontakt med en löpcoach som var i en närliggande stad, här var jag bor i Australien. Så jag mötte upp med henne och sa att jag ska springa mitt första 100 km lopp och längst jag sprungit är då 42 kilometer. Och om jag skulle ha varit smart så skulle jag kanske ändå... Alltså jag tycker ju aldrig det är bästa idén att ha sex månader på sig att träna till något sånt stort mm. och hållas i skick och inte få några skador och sånt. Så, ja. Men jag tänkte bara, nej, nu ska jag bara göra det. Um, men med en bra coach, då. Och Jag sa till henne också, jag vill bara klara av det. Ta mig dit, typ. Och då gjorde hon upp ett pro program till mig. då och Ja, därifrån gick vi då och gjorde mesta löpningarna och, och så. Och ja, och hade alltså världens bästa lopp. Lika bra som det jag vann. Så kul hade jag. Och jag trodde ju att det skulle... För att jag hade förväntat mig mitt första lopp då bara, oj gud, att folk säger att det ska vara jättejobbigt och tungt och hur ska jag vara Hur det ska bli så lång dag, hundra kilometer, då man tänker att man sitter i en bil. Och så kör man någonstans som är 100 kilometer bort. Det tar sin stund. Ja. Och då man tänker hur lång en kilometer det är, det är faktiskt ganska långt då man tänker. Ja. Och så är det... Jag tycker 100 meter långt. <laughs> <r evaktionär> <mys> <givå> oh. Men du kom ju så bra in där på, på träningen. Uh, mm. Men lite närmare alltså, tänker du tänker träningen från när du som faktiskt började springa det 100 km. Ja. Hur såg träningsupplägget ut? Då, och hur mångsidigt var det? Var det bara att få ut och springa, eller gav hon är coachen också, som att du skulle, göra någon, du skulle gå på gym och göra vissa stärkande övningar? Då? Nej, så hon gav nog bara... Vad heter. Hon frågade ju också. Vi hade ett möte och frågade vad är min grund och allt sånt. som så vetar jag att jag nog kommer att kunna klara av det med hennes program. Då och, sånt. och vad heter det... Och hon, jag sa till hon att jag går till gym och sånt också, så hon var inte så jätteorolig över nåt sånt. Nej. Så vi kollade hur mycket jag sprungit innan och sånt, hur många gånger i veckan och så höll vi oss till det då. Men det som ändrades mest var då att um, på helgerna, alltså, lördag och söndag, så hade jag två dagar efter varandra då att jag gjorde lite längre löpning. För att då, vad heter det, ja, istället för att ha ett långt pass, till exempel på lördag och springa kanske fyra timmar, så sprang jag ibland då allt från en till fyra timmar på lördag och sen allt från en till fyra timmar på söndag. Mm. Så Ibland så var jag längre och kortare sånt beroende på vilken vecka i schemat jag var. Men vi byggde upp här långsamt och varje helg. Så lördag en och en halv timma, söndag två timmar, vice versa. Och sen for jag upp till tre timmar på lördag och sen tre och en halv på söndag. Och här, för att man återhämtar sig snabbare på det viset än att springa sex timmar då på en lördag. Mm för då är det mer press på kropp, stress på kroppen och då återhämtar man sig långsammare. Mm. Ja, och det här är så att söka Du ska springa 100 kilometer, spring bara ett maraton så tar mm. kroppen stryk redan. Upp. Ja, alltså man blev ju... Jag själv ja, hade klarat ett maraton, alltså man var ju så sjuk. Ja. Alltså kroppen var ju inte van med det då. Jag tränade ju lite annorlunda på den tiden då. och man behöver ju inte springa så där många timmar för att träna för, för att klara av ett maraton heller. Men nu om jag far och springer, så alltså återhämtar man, man ju sig så där på en ja. dag. Kanske Toppen vänjer sig det att okay, nu måste jag sätta full gas på återhämtningen, för att hon, ja. hon kommer ju ut och tre och en halv timme på söndag, så nu måste jag vara redo för det. Ja, <laughs> det är nog men så. när då har du hade där coach förstås mm. äh, då också, men hade du så någon coach, var det här samma coachen och coach och coachade alltså maten med, med kosten? Eller kör du kosten helt enligt vad du tyckte själv, eller du någon annan coach till, till kosten? Nej, inte något sånt. Uh, uh, förstås så... för Att är som vardagligt för att orka och träna och sånt, så hade jag ändå ganska bra koll på. Och här är ju sådant vi också pratar om, att hur är med kosten och sånt. Um, och där är jag ju jättevarierande och bra enligt mig. Um, och men ja, hon, jag kan säga det, när hon skulle dricka kaffe här före, mjölken, så var det mera socker i, åt mjölk som hon kunde ta den, så, så noga är hon. <laughs> Exakt! <laughs> inte alls! Nej, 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 det var bara ett skämt. Mm. Ja, <laughs> no, ja, typ, nu är jag ju i Finland och finns godis jag har jag ju inte ätit på... Jo, vi, mamma och pappa har ju skickat till mig dit. Ja. Men ändå, nu har jag så mycket utbud, så jag äter godis varje dag nu. Så socker har jag inte något emot, men jag väljer mitt socker och mm. då sparar jag heti så so gott. Um, men tillbaks till mat och sånt och kost. man måste ju äta under tiden man springer, för att ork springer så långt. då Så Jag är väl med där hon kollar då och informerar mig hur jag går till och hur man ska tänka och sånt. Så där hjälpte hon nog mig. Um, att guida att hur mycket man ska äta och vad. då Det är ju också så där man måste prova. Yeah. För det är ju en jättestor grej att folk har problem med magen när de springer så där långt. Um, och att när man springer så länge... Och för, för, vi, för nu tog jag då hmm. Första gången jag sprang 100 km sprang jag det där loppet då, i Sydney, i The Blue Mountains. så sprang jag här på 13.05. Och sen, två år efter, då, så sprang jag då på 11.35. Men vissa springer ju här på 20 timmar, 24, 17 timmar. Så då ska man ju nå som ork. Då. och då är det är så lång tid också, så mycket problem som kan hända då man håller på. Och oftast är en magen då att magen kanske inte klarar av hur man äter. Den har ju fullt upp och håller på, koll på vad musklerna ska göra och allt sånt, så Det brukar nog vara svårt. Man kan ju inte äta några stora mängder för det första så kan du ju inte äta något. Du kan ju inte i dig ris och kyckling mitt i, i, i loppen utan det ska ju nog mm. vara så snabbsmält mat som möjligt. Liksom, att det inte jo. ska börja fundera funderas för mycket i kroppen. Att nu ska vi börja härmosa, den här mosa <laughs> potatismoset <Nej>. i magen. <laughs> Men faktiskt, vissa äter potatis. De gör det? Ja, de som sätter potatisar i en påse med lite salt och smör och sånt där. Ja. Så det funkar jättebra för vissa, för vissa tål inte gel, gelar och sånt. Ja. Hur säger man gäl på svenska? Gäl. Gel. Ja. Inte gäl. Gälar och fiskar. <laughs> <In Austria. laughs> Ursäkta mig alla att min svenska är kanske lite dålig efter alla år i Australien. Uh, alla språk är lite överallt i mitt huvud. Men Nej, gäl! Okej, vi går vidare från det. <laughs> <laughs> ja. Men vissa magar tål inte uh, Nej nah. Så då man, måste man som träna upp då kanske ett bar så hitta vad som passar en. Mm. Och det är jätteviktigt att man gör det i tid, för annars blir ju loppet jättejobbigt. Yeah. Och, alltså, första loppet jag sprang också, ja, men jag såg ju folk som spudde på sidorna av vad heter det stigen och spydde upp bara massa vatten för det såg ut som att de inte kunde hålla in någonting då Och annat så, man var annorlunda, jag kan inte minnas, men man var nog lite sådär bara oh shit, vissa mår inte så bra här. Uh, och vissa var ju helt döda, för de hade, jo, de hade sprungit för hårt i början. Ja. Så det var som en zombie där. Och, och jag var typ på, vid 60 kilometer, tänkte att du hade ett maraton kvar. Ja Ja. Men det är det nog säkert helt och hållet, där, hur, hur bra du är förberedd till ett sånt lopp. Att du, och sen hittade jag, jag vet ju som själv när jag förut ut och springer, som är inte så ofta, men någon gång nu som dag då, då, så... Jag vet att jag startar alldeles för hårt i början, mm. och sen blir jag ju så trött, och sen blir jag bored. Ja. Sen är det världens tråkigaste sak att, att springa. Ja. Så att hitta det där att du håller det jämna tempo. Jag minns att kolla den här tiden, mm. jag vet inte om jag räknar rätt, ni kan ju kolla nu. Vad sa du, du sprang 100 kilometer på 11 timmar och... 35 minuter. Ja. Så det borde ligga någonstans runt 9 kilometer i timmen i medelhastighet. Mm. Det är ju redan hårt, det är 100 kilometer. Jo. Ja. Och vad heter det, Just med sådana här äh, ultratrail-lopp så det är det jättesvårt att säga bara, Åh, men hur snabbt springer springer 100 kilometer. Mm. Alla har olika vad heter det, höjdmetrar äh, på loppet. Så ibland så kan... nu på Det här i Blue Mountain så är 4400 meter upp och sen ner under loppets tid. Yeah. Medan loppet som jag ska springa i Frankrike kommer att vara 6000 meter. Så då springer man ju långsammare också. Och sen beror det på hurdana stigar man sti, eh, springer på. Är de väldigt tekniska? Då saktar man ju ner sig lite också jämfört med att springa på platt mark. Mm. Så ja, men det var inte en så jättedålig tid. Snabbast... Um, vad heter det? Tjej, säger man tjej inte? Okay. Ja. Kvinna. Kvinna, exakt. Det var det jag gjorde eh, Snabbast kvinna har sprungit på 11.05, tror jag. Vad sa du på, 11? –35, Så jag skulle springa det här året men så... Vad hände? Jo, alltså Australien, först har vi bränder och nu har vi massa floods, översvämningar. Mm. Och Blue Mountains är ju, vad heter det, ja, en väldigt bergigt område, uh, mycket klippor. Lite, som, lite liknande som Grand Canyon, att det är som yeah. går rakt ner och sådär. Inte lika högt, absolut inte, men det är ett sådant område. Så på grund av mycket regn så har de haft mycket landslides och sånt. Och det var ju faktiskt en, bara någon vecka in, några veckor innan loppet, två veckor tror jag, så dog ju två turister för att det var en landslide rakt på en stig där som de gick på. Och det var ju en del, eller runt var det där loppet skulle vara då, och efter det vet man ju bara att okay, alltså de kommer ju som inte kunna... Arrangera. Ha arrangera mm. Så det blev ju... kansellerat. då. Men... Ja, så det var ju synd. Så jag skulle ju hoppas att jag skulle komma närmare närmare elva timmar. Då. Mm. Jag skulle, det skulle ha varit kul. Så jag tror var du du springer på elva timmar i Om jag är riktigt bra dag tror jag nog att jag skulle kunna göra det. Mm. Men jag Jag har ju nog tränat jättebra men det är svårt att säga. Då. Man måste som... Far och test sig. Och där är dagarna. Ja. Har du en bra eller dålig dag, som alla människor har, så mm. har du en dålig dag så är det klart att tiden blir sämre än om du hade en ja. bra Ja, verkligen, det påverkar nog. Mm. Jag har ju nog haft en, en del av mina jobbiga lopp också. Mm. Som Det senaste jag gjorde var förra oktober, och då, det var i Queensland. Då, I oktober så är det lite varmare, uh, typ, runt 30 grader, just under 30 grader tror jag vi hade uh, på varmast tidpunkten. Och, jag hade ju tränat så bra och jag var, alltså, kände mig riktigt redo och taggad. Men på dagen, alltså, början av loppet gick bra de första 20 kilometerna, allt var långt. och jag var taggad och kroppen funkar. Men sen mitt i att började sakta känna att jag håller på att försvinna lite. Jag vet inte, det var konstigt. Och så hade jag 50 kilometer av pure struggle. Det var nog bara... Det är nog syke som kommer. Så jag ska klara av det här fast det är inte <gör> ja. alls nu. roligt längre. <laughs> alltså, ja, det var så jobbigt. Och jag vet inte, alltså, mitt, alltså jag var trött i huvudet, Som mentalt. Kroppen vet jag inte. Alltså, det är nog svårt att huvudet blir trött och att sen kroppen, påverkar nog jättemycket. Um, men ja, 50 kilometer var nog svårt. Och folk bara att, ett steg i taget, du kan göra det och så där, för jag var ju en av toppdeltagarna där då, som de hade förväntat sig skulle vinna eller vara i toppen då. Um, så alla såg ju att jag hade det lite jobbigt, men jag tog min tid och tänkte bara okej okay, lite i taget, det är ju jättevanligt att man har så höga och låga stunder under mm. en så lång dag. Så vad heter jag tänkte bara, nej, men det är bara en liten dipp att det kommer nog gå bort, att jag ska äta lite och dricka lite. Och då blir det nog bra. Men efter 50 kilometer, då blev det lite bättre. Men då också, under den 50 km så vrickade jag foten och ganska galet. Så då, hjälpte ju inte heller. Då, då, då trodde jag <laughs> Det var redan dåligt, men det blev ännu sämre. <laughs> ja! Men då fick jag här denna... Ge klara mamma. nu ska jag... Det ja, kom rakt ut, jag tänkte... För jag var på ett ställe också där det var jätte... Vad heter det? Tekniskt, och mycket sådana runda stenar och... Ja. Sånt. Um, och då trodde jag att det var överföring, jag försökte springa ner för då ganska långt och tekniskt. Och jag kunde som mitt ställande till, När jag får på en viss äh, sån här... Angle. Bigger. Vinkel. Mm. Så bara får en massa sån här... kändes som knivar for rakt in där. Um, vid vristen då. Men jag vet att det skulle komma lite mer plattare, så jag tänkte att bara jag kommer dit så kanske det blir bra. Um, och det blev jag bättre, så det var jag ju tur. Mm. Men nu hade jag hade lite ont där ännu, men då var plats så gick det bra. Så då fick jag sån där ett nytt liv lite i mig och då vet man att man bara har 30 km kvar, att det här kommer att gå. Och sista 30 km var ändå helt okej. Okay. Va, vilken plats hamnade du på då? Jag kom andra. Ja. De du hade en dålig dag. Nej, jag kom tredje menar jag. Du hade en dålig dag och de förväntade sig att du skulle vara på pallen, och då ändå gör du det på pallen på en dålig dag. Då, jo... Ja. Nä, det var nog bra. <laughs> ja. Men mest, största vinsten var ju ändå att jag inte gav upp. Ja. För det var ju också andra topplöpare som, vad heter det, som också hade en jättejobbig dag och hade också som hoppade av då. Men vad heter det? För jag har ju ett mål att springa också 160 kilometer. Än nästa slut, år. Det, är <laughs> det bara kommer att bli värre och ja. värre och värre. Um, och då tänkte jag att om man ska springa 160, då kommer säkert det säkert vara långa sträckor där det är jättejobbigt. Så jag tänkte att det här är en bra sån här, challenge då. Att det här måste som är bra test då. Och um, att bara försöka pusha igenom. Men jag trodde ju att det bara skulle vara en liten dipp. Mm. Men han höll ju i 50 kilometer då. Sjukt. Ja, det är ju en liten dipp på 160 sen igen. Jo, exakt. Det är ju inte lika, <laughs> <inte> lika hemskt. <laughs> inte halva Nej, hela. exakt. Men har du använt dig av någon sån här mental tränare eller något sånt? För, för, som när du förklarar hela alltihop, det, så det, man hör ju här att det är otroligt mycket mentalt. I mm. hela ja. att bara att säga för att jag ska springa 100 kilometer, det är ju inte vem som helst som gör det. Så där har man redan du är mentalt stark där, du, vet, du klarar mm. av det här. Så har, du använt, har du haft någon, coach, någon mental coach eller något nej Alltså man läser ju alltid nu, som då, kanske läser någon bok eller på sociala medier eller någonting, följer någon sån här mentala coacher och sånt. Men jag känner att jag alltid ändå haft ganska så det starkt psyke och varit starkt mentalt och sånt. och inte lätt gett upp. Det kan vara den finska sisun som ja, då, vi alla har i oss. Det måste vi ju säga i varje fall nu eftersom att du bor i Australien och är från ja, ja, exakt! <laughs> um, men ja, men he, bara... Jag tänker bara att... Man, måste, då he, man har sådana stora vad heter det? challenges framför sig, så måste man som gör dem mindre. Mm. Att man kan inte, liksom, när man kommer till startlinjen, bara okej, okay, idag ska jag springa 100 kilometer, ges 100 kilometer och sen du har sprungit en kilometer så är det bara 99 kilometer kvar. Alltså det låter ju jättejobbigt. Och ja, inte så kul heller, för att det går ju jättelångsamt. Så du lägger upp då, okej, 10 kilometer... Ja, typ 20 30, km block, ja. då är det ju fem sådana. Och sen ofta så det har vi... Det låter ju du... sen jättemycket mindre, det är ja. bara fem lopp då, 20 kilometer. Mm. Och uh, man kan göra så, eller så kan man tänka också vad många tror jag gör, att man har ju checkpoints som man springer via, där de har och, som typ en aidstation, station, uh, där de kollar också, det tar tid, men också uh, vad de har att dricka och frukt och mat och sånt och vad heter det? Så man kan ju alltid, vad de är så kan man tänka, jag ska ta mig dit mm. till den checkpointen och så ska jag ta mig till nästa checkpoint. Så det är vad jag kanske använder mest av. Um, och, när det blir riktigt jobbigt, när det är 50 km, alltså då var jag nog... jag försöker jag ha musik på för att få lite hjälp, men jag kunde som inte ens fokusera på... alltså jag var så trött så jag kunde som inte fokusera på musiken mm. ens. Um, jag måste bara tänka ett steg i taget, och typ... Till det där tredje, uppförande backen. Och Sen kanske man möter några personer, och ofta är det den där glada som bara... Hej, hej! Bra kämpat! Och fortsätt så. Och typ sånt. Men nu orkar jag knappt säga hej. Och som folk sa ju, och så måste man ju också säga till folk bara att, jag kommer på höger sida så att de far åt sidan. Så det var till och med jobbigt att säga. Um, men det var nog bara ett steg i taget. Jag låter sjukt att tänka, då är det ju tusen, sådana miljontals nästan steg. Ja. Men det hjälper, de man är i en riktig sån där djup. Men det minns jag som du, just när vi tränar tränade till tafesten, du, mm. du tränar med oss till tafesten, så du med. i mm. Men, men att när vi tränar jag går sambon och sambon och han är kompisen och en som var med och sprang mm. så, Jag minns när man kom till en viss kilometer, för vi sprang upp till tio kilometer när vi tränade på löpning mm. så när man kom till en viss kilometer så då släppte det. Mm. Det var inte tungt att springa mer. Alltså, det rullade på. De första kilometrarna alltså var riktigt trögt så det var jättejobbigt, mm. men sen började det rulla på. Är det samma sak när man gör ett sånt lopp, och kommer det där, alltså i flera varv under ett lopp. Alltså jag menar att är det, första fem känns jobbigt, sen springer man 30, och sen efter 30 så kommer det igen en period som att det, mm. löpningen känns tung och sen så lättar det på nytt. Ja, absolut. Och det också beror ju också på vad en starka sidor är ja. i olika terräng. Så vissa kanske älskar att springa på platt mark, och att det går jättebra för dem, och att de är snabba och där vinner de mycket tid, medan de kanske tycker det är jobbigt att springa nedför. Många kanske har knäproblem eller, någonting, så de kan, eller kanske är lite rädda eller litar lite på att sin kropp kan hantera att spring hårt neråt. Så det kan vara en... vad man kanske vad heter det, inte känner sig lika så det är bekvämt. och då kan mm. det vara jobbigt om det är mycket som går neråt. Och allt som är tekniskt det kan också vara en sån... vad man då tycker att det är lite jobbigare. Men absolut att det är som går upp och ner, och med för vissa. Mindre för andra, som du jag sprang förra året, också Ultra Trail Australia i Australien där jag vann då. Då hade jag bara som en liten dipp. Alltså jag hade en så bra dag, och, och som två år innan det du jag sprang mitt första kilometerslopp, då tror jag inte, jag riktigt hade så många dippar, jag kan inte minnas, jag tror inte jag hade riktigt någon dipp. Men kanske det är något som man glömmer också, det är roligt. därför det också är det roligt? Ja. Jo, ja. Är som, jag kan tänka mig som, som, alltså som kvinnor när de föder barn så är det säkert mm. världens sämsta sak att göra, men de glömmer ju bort det, mm. oftast det värsta av det. Och det är ju bra, bra förstås. Jo. Men jag kan tänka mig att det är mycket grenar alltså inom idrott, det, det är det de jobbiga sakerna, de glömmer de nog bort, det är det därför de också orkar fortsätta? Att skulle, det skulle bara hela tiden bara kom ihåg de dåliga sakerna. Mm. då skulle du sluta. Jo, absolut. Alltså, därför börjar folk springa mer och mer, längre ja. och längre och längre. Så därför, om folk börjar med då, med 22 kilometer trail-lopp då, så kanske de börjar med det, och sen nästa år kanske de gör 40 kilometer, och sen nästa år 50 kilometer, och sen är de uppe i 100, och sen 160 eller 120 Det finns olika distanser mm. i det um, så här. Så det blir ju nog att man vill vara tillbaka, och Sen vet man ju då man har haft en jättebra dag, så man vet ju att de bra dagarna finns också. Ja. Så hemma är ju man hoppas att man har då, vad heter det, när man springer något lopp då. Eller? Ja, man önskar ju alla dagar vad som än är. Ju inte... Alla dagar måste så bra. Ja, det är nog mycket jobbiga dagar också. Också träningsdagar, inte bara lopp. Ja. Mm. Men du var redan in lite på så kallade kosttillskott och de här gälarna. Ja, <laughs> Exakt. Gel. <coughs> Har du använt, du pratar nog här också om proteinpulver och sånt. Mm. Som du har använt, eller som kan använda. Ja. Det är kanske mer efter träning det? i samband med träning. Jag försöker ju få all näring via maten. Så Food, är, first. Food first. Exakt, viktigt. Och det ska vara ja, så bra mat och ren mat som möjligt. Så jag tycker om att la min egna mat och förbereda allt. Uh, mm. Men sen, mycket trails är ju Ute i vischan någonstans så man måste ju som oftast köra dit. Ibland kör man 20 minuter, ibland kör man 3 timmar. Jag har till och med kört 3,5 timmar för att komma till ett trail. Uh, att springa på. Och då måste man ju ha med sig mat och what Och Då kan jag ju ha en proteinshake som har då kolhydrater och um, protein då, mixat. så En återhämtningsshake ja, mm. som jag har med en banan. Då. och Sen får man och äta någonting efteråt. Då. Men, Ja, för jag ändå försöker vara noga, för ibland tar det en stund till att ta sig bort och sen när man är klar så chillar man kanske lite, byter om för man är så himla svett och lejer och beroende på vad man har sprungit så kan ta sin lilla tid så är det bra att ha någonting med. Men ja, och under loppet så äter man bara snabba kolhydrater och mm. vad som... Och det då de här gelsen. Bra! Det lite <laughs> som, jag, som funkar bra för mig. <laughs> en potatis med smör och salt mm. Nej, no, inte ännu. Kanske när man springer 160 km kanske man måste ha något sådant. Men... Jag tycker det är just intressant för potatis har ganska mycket stärkelse i sig. Ja. Det är ju lite svårsmält. Vissa ser något... Ska det, så jag tänker att det är konstigt att hur, det, hur det går ihop. Men alla är vi olika och vi måste hitta ja. den väg som funkar bäst för ccistus. Mm. För ja, nu kan det ju bra hända att det går med potatis, jag har inte hört det tidigare. Men jag som no. sagt jag är inte finns... hållit på med ultrarand. <laughs> no. Det finns mycket olika, smörgåsar äter folk till peanut butter, jam, sandwiches. Men, och det är ju riktigt kolsyra, det är massa fett som tar länge. Av... Ja, men nej, inte det. Nu är det mycket kolhydrater också. Ja, men att fettet tar ta längre för kroppen att bryta ner. Ja, men nog är det men kan bra att det och... hur du äter före också, mm. att har du lätt att bryta ner det där fettet, då är det ju en helt annan sak. Ja. Alltså jag är inte så jätteinsatt på just ner och sånt. Jag har inte haft så mycket problem, ser du. Nej, så du har inte fundera på det. Nej, jag bara fortsätter som jag alltid gör. <laughs> Fortsätt så, för det går ju bra så. <laughs> ja, exakt! Jag sa min coach också, jag bara... Att när man vill bli bättre, då så tänker man bara... Jaha, men ska jag börja ännu? ska jag bli mer specifik på vissa saker? Och hon är bara... Fortsätt som du gör. Om det funkar, håll dig till det. Ja. Försök inte börja mixa på och sånt. Um, ja. Men Alltså under de här loppen, och så den där stands, så stannar ni faktiskt under loppet och kan äta en stund och sen fortsätter Det är inte som konstant löpning. Aa. Du springer säkert konstant löpning eftersom du springer på den tid du gör, men jag kan tänka mig att när springer på 24 timmar så, så är du mm. säkert en paus där. Jo, ja, det tycker ju nog om att ta paus, det är ganska trevligt för att ja. det står ju en människor där och tar emot en och säger fina saker och hur duktig man är sånt, och så erbjuder de meloner och chipsgodis eller någon soppa finns det på vissa ställen. Och då kanske folk tycker om att hänga där lite och speciellt om man inte har så jättebråttom. Hur skulle ah. jag gå för dig om jag skulle stå i mitten av rese mm. med Lakrits och salmiak Skulle du stanna? Gud ja! <laughs> jag skulle, skulle stanna och ta en salmiak Hundra procent! Jag har inte ännu faktiskt testat det på något löplopp. Jag borde... Det är jag med, med salt, salt Det ja. borde funka helt okej. Jag får faktiskt en gång till en... Nu då vi pratar om det, så får jag faktiskt till en natropath. Och kolla alla värden i kroppen, järn och sånt. Mm. Mycket ultralöpare har ju problem med järn. Mm. Uh, så jag ville far och kolla allt sådana saker. Och då sa jag att jag äter, äter en del licorice och salmiak och sånt. Hon bara Ja men det kan nog inte vara något annat än bra för dig, tyckte ja. Ah. Och inte jag just att när du springer så långa sträckor äh, med hjärnet, så när det blir så långt och så lång stress, så kroppen sen har det svårt att, att absorbera det efteråt. Also, jag skulle ha läst den. Ah, järn, läst? Då. Ja, gärna. Det är därför just när ni långdistanslöpare kan ha problem med hjärnet. Det kan hända att jag på någonting, men jag tycker jag har läst någonstans, att just på grund av det är så långa distanser och, man bryter ju ner. Och, ja, så det blir ja, men, ja, vi ska, vi glömmer det. Jag måste kolla upp det. För jo, jag vet har inte men om men man bryter det ens ner det, men, men man använder så mycket. Ja, det blir så mycket använt så det jo. blir alltför mycket minus, och sedan har kroppen är svårt på grund av återhämtningen. No, vi ska lämna det nu, för nu, det var helt omöjligt att ta upp eftersom jag inte hade svarat på det. Men <laughs> ja. jag har läst det någonsin. Det, det, det är många som kan ha problem med det. Mm tycker det skulle vara något den här långa distanser. Jo, ja. ja, man behöver lite extra. Säger. Speciellt om man inte äter så mycket kött och sånt. Mm. Så, ja. Det är nog bra att hålla koll på sådana saker om man håller på med just vad heter distanslöpning. och sånt. Alltså Konditionsträning. Mm. mycket. Mm. Ja. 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 Vi har haft ganska bra här om kosten och nu. Då. Men återhämtningen. är nu... som du verkar ju inte riktigt ha allt för mycket tid på att återhämta det om du ska springa första tre och en halv timme på lördag, sen 4 då på och sen fyra timmar på söndag eller sånt. Mm. Hur går det ihop? Alltså, hur får du... Klart, loppet vänjer sig med att, att så här mycket träning gör jag hela mm. tiden. Men springa ett hundra km lopp, hur återhämtar man sig för det första från det säker Nu vilar du vilar någon dag efteråt säkert? Jo, en till två dagar, och sen ska man nog nu... Försök röra på sig och, och... två dagar? Spring sen. Okej. Du en vecka är här nu. Ja, man tar ju väldigt långt i alla fall mm. men man ska ju nog fara och röra på sig så att man inte blir helt stöv och stiff och sånt. Uh, så jag brukar nog ha den nästa dag, har jag haft som ledigt men sen beroende på hur jag mår så får jag nog försöka springa nästa, som efter två dagar då. Men så det annars, efter ett, inte efter ett lopp, hur, hur, hur mycket fokus ska vi se? lägger du på sömnen till exempel? Ja. Klart, där är ju kosten också återhämtande. Som du sa, att röra på sig är också ett sätt att återhämta sig. Jo. Att inte, inte bara ligga behöver inte vara positivt, man kan återhämta sig aktivt också. Jo, och för att äh, ultralöpning är också är inte jättemycket unga som gör, det typ 20-30-åringar. Hemma är med kanske 30, till 50-60-åringar, alltså speciellt där vi 40-50. Och vad heter det... Och många har ju barn. Och de måste ju springa innan barnen vaknar då oftast. Och när de kommer hem då, då ska ju barnen upp på vaken, så har de ju tid att vara och chilla och sånt. Nej. Men de har sagt, sådana som jag pratar pratat med då, så de har sagt att det har faktiskt hjälpt att de här barnen får igång dem, att de lämnar inte och sitta någonstans, eller så, utan de rör på sig i någon park och sånt. Ja, ja. Som säger att det faktiskt har hjälpt att de, som rör, som de tror att de återhämtar sig snabbare för att de lämnar dit, som och ligger eller sitt någonstans. Barnen sköter återhämtningen Yes! <laughs> Men du nu då? Som just med sömnen, alltså, har du sagt att jag måste sova åtta timmar per natt? Eller jag måste jo, sova ja. jag är jättestrik med sömnen. Men det kommer inte bara från Alltså, och, nä. För att när jag flyttade till Australien så sov jag inte så mycket. Jag blev jättemycket sjuk där efter något år. Tränade jättemycket, så typ 5-6 timmar. Och tränade två gånger i dagen. Och då höll jag inte... Då, alltså, jag gjorde en massa saker. Så jag var, ja, um, och jobbade mycket och sånt, och sånt. Så jag blev sjuk, alltså, typ hela tiden. Mm. Um, det var inte så kul. Till och med mina rumskompisar som jag bodde med i bara alltså Cecilia nu måste vi... Sitt ner och ha en liten intervention här, du måste börja sova mer. mycket du... <laughs> ärliga kompisar som gör det! Ja, det var så fint! Uh, för vi jobbar också tillsammans. Det brukar ju vara så att okay, du måste sluta dricka. <laughs> ja, jag exakt! Så, okay, du måste börja sova mer. <laughs> <laughs> ja. för jag får sist och sov, och jag vaknar alltid först, för jag tränade jättetidigt på morgnarna ja. innan jag jobbar då. Och Sen hade jag alltid värsta dippen mitt på dagen på jobbet. Jag for på golvet och ligg och bara... Alltså, jag måste ha en mikrovila här. Och så Därför började jag dricka kaffe också. Jag drack aldrig kaffe förr. Började dricka. I alla fall. Och jag var så trött på att jag var sjuk hela tiden. att tog bordprov och sånt. Men jag alltså, tog ändå en stund för att jag förstod att jag måste sova mer. Mm. Och sen, efter det har jag börjat sova mer och alltså, jag har ju, som inte varit sjuk alls. Mycket. Så jag är verkligen A och O Och Sen kommer kosten efter det och sen kommer väl jag menar, massage och något sånt. Men jag försöker... Och till sist kommer träningen. <laughs> Exakt! Nej! <laughs> Men om vi tänker på bara äh, återhämtningssidan, ja. mm. så då är det nog sömnen, skulle jag nog säga, att om jag prioriterar någonting så är det nog sömnen. Ja, det kan jag nog hålla med om, att sömnen, där gör många fel och ja. inte sköta sömnen ordentligt. Jag vet själv att jag är dålig på den sömnen. Jag är mm. nattuggla och sen är jag absolut inte någon som stiger upp tidigt heller. Så, och, ja. så, mm. jag, det här är någonting som jag själv måste arbeta på att få in ja. den sömnen bättre. Men jag har så jättesvårt nu, sommartid i varje fall, när det är ljus nästan dygnet runt. Och. Ja. Det brukar gå bättre. I år har jag haft riktigt jobbigt med det här. Att jag ligger nog upp till ett, halv två på nätterna. Oj! Men du måste sån sådant där block. Jag har mörk att jag är korsvart och alltihop. Inte det nah. kan dock hända att det har med stress att göra. Ja. Att Läser du bok jag på, men på kvällen då? Nä, så så. Jag, jag, kan, jag är ju dålig på att läsa. Jag, vet ja. det är så du, jag har ett tips på här. bok. Okay. Eller vad heter det, läs en bok. Eller lyssna på en, lyssna på en bok via telefon. Då, eller meditation på kvällen. Så ibland, du har mitt huvud ibland det är helt spinnar och jag är inte, som kan inte lugna mig och inte kanske orkläs och vet att jag måste, måste slappna av, då är det nog meditation jag kommer till. Och så sitter jag på en sleeptimer som stänger av mig sen. Och he, ja, funkar. För jag vet jag har, det funkar. Jag håller på med så mycket på dagarna så jag hinner som aldrig som tänkt tänk mm. På dagarna. Oh, kvällarna ja. när jag lägger mig ner och lägger fast ögonen så då börjar jag tänka på allt vad jag ska ha gjort. Jag vet, då börjar jag planera att jag ligger upp längd innan jag har genom allting tänkt vad jag har, har missat nästa dag. Åh gud ja. Så jo, jag har faktiskt tänkt att jag skulle börja läsa. Jag har, haft, har ju varit jättedåligt att läsa hela livet. Mm. Men jag skulle vilja börja ja. läsa. Och just det där, jag har just det vad du sa, tänkt, det där är säkert något bra. Istället för att ligga och se på en skärm, så läs en bok. Mm. För det är ju tråkigt, så då blir man trött. Ja. Så, så har jag tänkt det. Ja. Samma sak meditation. Det, det min andra bror så är utbildad yogainstruktör, så han håller ja. på mycket med meditation och han har ju också varit, pratat med och tänkt, men jag har bara inte kommit med till. Nej, men då du är redo, så då, mm. då tar du det en del. Ibland så man, det är det så mycket man vill göra och tänker att det här borde jag göra, det borde jag göra. Men man tänker också bara när man är redo och en vacker dag kommer man till det. Ja. Klart ibland måste man ju pusha sig själv också, men jag tror du kommer ta dig till det. Då du är riktigt desperat. Tack. Jag tror motivation! Det. <laughs> <laughs> ja. <laughs> mm. Men jag, du, sa, du sa ju det jättebra, sömnen ja. nummer ett, kosten andra och sen muskelvård. Ja. Kan man kanske kallar det då massage och sånt. Massage, ja. ja. Mm. ja och skador har du ju också lite varit inne på där, vricka foten under något lopp. Har ja. du haft något annat? Du, hade du något problem med någonting här? Höstas? Jo, inte höstas, utan förra... Vad är förra året? Det är så hemskt det för att... Allt... Det var ju höstas, förra året. <laughs> Förstås! Men jag tänker, ett förra år som ett år sedan! Mm. <laughs> um, jag har ju nog haft något här i höften som har gjort att jag inte har kunnat springa. Yeah. Som när jag tränade till maraton så hade jag ju det här knä. Och... Men jag, för, för, som, ja. jag gjorde ju ingenting åt det. Och ibland så vet man inte vad man har för svagheter förrän man får en skada. Mm. Men jag har ju som haft lite här, lite sån här hip bursitis. tror jag det heter, eh, inflammation här. Och vad heter det? Och jag kände ju av lite sådana. men jag får inte till någon fysioterapeut förrän det gjorde jätteont. Och då kunde jag som inte ens riktigt springa några steg. Och då får jag till en fysioterapeut och vi gjorde needling och det var ju inflammerat och så åt något antiinflammatoriskt. Och... Vad sa du? Gjort? Needling? needling? Ja, så det stoppar nålar. Hur ja. kändes det? Det skulle vara jätteintressant alltså, att prova det. Jag har sett flera som... Ja, det var intressant. Jag verkar nog att jag hjälpte. Jag får, får till henne då några gånger. Någon, alltså varje vecka i några veckor då. Och sen lite gläsare och så. Men vi jobbar nog tillsammans en stund. Uh, för jag måste fixa snabbt för att jag hade ett 100 km lopp jag skulle springa då. Men vi tog oss dit, för först det jag att jag kanske inte kan springa här, det beror helt på hur snabbt det gillar. Mm. Men vi gjorde det, och sen måste jag öva upp och stärka muskler runt det här mm. området. Då. Så, och det är ju något jag har fått att alltid måste jobba med, just att ibland kan jag få lite känningar där och då vet jag att okej, okay, då har jag kanske sprungit lite mycket på en vecka och kanske inte gjort så mycket i stretchning eller vad heter, återhämta mig lika bra och gjort någon styrketräning eller nånting. Um, så är det sånt man måste alltid hålla koll på. Sen, sen kanske man styrketränar och stärker någonting. men då kanske man måste stärka någonting mer, mm. så man borde kanske alltid gå och kolla lite var man är. Och där har jag också tagit in en, en tjej som hjälper mig med biomechanics, som i min löpning, Så hur, menar, liksom hur jag springer då och vad jag måste förbättra eller borde förbättra för att um, ja, minska skaderisken. För vissa kan ju springa på ett visst sätt och inte ha några skador. Men om någon kan kanske se på den personen och bara åh, det där är inte helt hundra. Men är man inte skadad så kanske det ändå funkar, mm. så då kanske det fortsätter så. Men börjar man känna någonting så måste man ju börja se var det borde bli någon liten ändring eller göra några övningar där man stärker och så. Um, och jag har ju tagit in en uh, en tjej som hjälper mig då med mitt löpsteg. Och här var det jättebra, Här försöker jag alltid göra. Och här, alla sådana saker. Folk som får till fysioterapeutet. tror jag läste någon studie där de sa att 75 procent av människorna som går till fysioterapeut gör inte övningarna. Ja, no, det stämmer. Det kan jag tänka mig. Ja, och det är ju jättesynd. Mm. Så Folk är, typ vill bara bli fixade, men de orkar ja. inte göra jobbet själva. Och jag tänkte att ska inte vara en av dem. Så man får ju nog jobb med att pusha sig själv för att göra dem. Um, och är samma med, ju med det här att förbättra mitt löpsteg och min löpekonomi. Inte alla övningar är så kul. Och sen ska man också göra styrketräning och så mycket annat. Och uh, om man jobbar så ska man jobba också och göra mat. Så är ju, man kan ju tänka att Åh, så mycket jag måste göra att jag inte har en tid med det. Men jag tänker alltid ja, men någon minut. Gör ens en minut, Gör ens två minuter. Före varje pass, uh, om man kan göra det 20 minuter i sträck. Bara jag gör någonting. och här försöker jag alltid hålla mig till. Så jag försöker göra, Speciellt före mina intervaller gör jag olika övningar då för att värma upp och gör de här som hon har gett till mig. Och sen, ju, som, efter att jag utvecklas, då, så får jag andra övningar. Mm. Och ska ska det hjälpa mig då att inte ja, få några större skador. Och, Bra har ju gått ändå. Yeah. Nu har jag ju inte varit skadad på två år faktiskt. jag har är nog två år sedan jag sist var skadad, tror jag, två och ett halvt. Um, så det är jag ändå inte så dåligt, för vissa kan ju nog ha mycket mer och mycket värre saker. Så tycker jag tycker nog det har gått bra. No, no, det är ju absolut något som behövs. Mm. Vill man nu hålla på och fortsätta kunna ha Vad heter det nu? Bra, bra karriär ja. och lång karriär, så det är absolut nånting som du ska lägga fokus på. Ja. Det är ju nånting som kanske inte hjälper just då, mm. men det är nånting som hjälper i framtiden. Ja, och det är ju jättemycket mitt motto att jag är inte är här... Uh, jag vill inte vara här bara för en kort tid, eller jag vill inte bara springa för en kort tid. Jag vill springa som, så länge jag bara kan, så länge mm. jag tycker om det. Jag, alltså jag älskar ju att springa, och speciellt i skog och trails och sånt. så är ju så kul. Uh, och jag skulle vara jättesorgligt om jag förstör min kropp yeah. och inte behandlar den rätt. Um, så ja, Vi får se hur det går. och Där kommer ju också att... så bättre man vill bli... så där, Man riskerar ju alltid att bli skadad. Och det är ju bara en faktor som man måste ta, men att jag ska försöka ändå så bra jag kan att inte, inte köra för hårt och inte kanske springa så många lopp i året. och Ta det lite lugnt i början. och inte hoppa till, 160 kilometer direkt och där ja. tänker jag då att... Du hoppar att jag får ju från 50 till 100 men... <laughs> exakt! Så jag var ju, därför tänkte jag i början att det var kanske inte det smart, smartaste men det gick ja. ändå bra. Uh, men det är kanske inte för alla. Uh, ja, det beror helt på vad man har för grund och sånt. Mm. Men... Mm. Men... De som nu lyssnar och inte vet om det så har vi gym. Hur mycket gymträning lägger du in i, i din träning? Ja, så normala är kanske... Det beror på helt hur mycket också foto vi har. Och hur så? Ja, och vilken... hur mycket jag springer, är, hur trött jag är och sånt. Men allt från två till fyra, fem gånger i veckan. Beror det beror helt på så pass mycket. Ja, hur mycket tid jag har. Det beror ja. på. Um, för då gör jag olika saker också. Ibland att jag till gymmet och ja, men kör också överkropp. Men då gör jag de här, som min löpcoach har gett vad de här vad heter det, träningarna för mitt löpsteg, då, att stärka de musklerna och uh, sånt. Så då gör jag mycket sånt, och de är inte kanske de tyngsta, för jag är mer aktivering och sånt. Um, men om jag har tid så gör jag nog så. Och jag har ju inte, nu har jag ju kanske gått... Den här veckan är jag tränat två gånger nu, här mm. onsdag. Så, men det beror på. Har man haft en paus så kan man ju inte börja göra så mycket direkt för att benen är inte riktigt eller kroppen är inte anpassad så jag tar alltid lite lugnare. Så, jo, men Har jag tid så försöker jag nog en del. Um, och I Sunshine Coast for jag ut i till Australien då så brukar jag gå på ett gym som hade en, den heter holistic, Exalto Holistic Club och de har en holistic, holistisk approach till uh, människan då med välmåendet och träning och sånt. Så det var ju inte som någon heat-styrketräning eller heat-sånt är jättejobbigt. Nej. För jag kan inte göra så det är jättetunga pass för löpningen går ju först och um, Har jag intervaller och sånt, då är ju tunga. Uh, och då kan jag ju inte ha styrketräna ben jättehårt dagen innan. springer och har sån träningsverk i benet. <laughs> ja, exakt. Uh, um, så det beror på. Så inte är det är jättetungt som jag alltid gör. Uh, och det varierar då två till. Max fem, men vad heter det, tre är väl det som jag kör. Ja, ett medeltal. Ja. Vi ska se vad vi ska ta nu. Du pratade här alltså, före vi började alltihop, så pratade du om sponsorer. Mer med sambon än med mig, men jag hörde på vad ni sa. Har du några sponsorer redan nu? Jag har ju... Solglasögon som jag har fått av ett brand som försöker... De är från Hongkong men försöker ta sig in i... Är mer som vanligt i Europa. och Ganska nya och inte så jättestort. Men jag har provat många solglasögon um, och är jättesvårt att hitta någonting som funkar på trail. Och de här är jättebra, så de uh, skickade ett par glasögon, uh, solbrillor till mig. Då, och de här tyckte jag mycket om, så de... Uh, har gett mig gratis då jag är sponsrad av dem, men det är lite knepigt och de just håller på att utvecklas i Australien så är det som inte så stort och jag får som, ja, äh, solbrillor av dem då. Och, men allting är ju hemåt. Ja och de är så bra och jag springer ja. med dem hela tiden så jag bara, är För det hej, är det ju så nu kostar ju solbrillor om du ska ha bra solbrillor så kostar det Och hej, det är så dyrt, trail det. and error, try, trail and error, alltså det är samma med löpskor. Mm. Alltså jag spenderar mycket pengar på löpskor för att hitta Hur ofta rätta. byter du löpskor? Faktiskt inte så ofta. Det har jag suttit och funderar hela dagen på. Det är en fråga jag måste fråga. Alltså, hur ofta byter du löpskor? För det där brukar det säga att jag är galen i de där. I, i själva botten ja. Eller dåliga. Efter ett halvår då skulle borde byta skor. Och... Vet du, jag är inte en sån där crazy shoe person. Du är inte fast du är kvinna? Exakt. Jag var en gång. I högklackade skor. Ja. Men här har varit Det farit. Löpskod, jo, löpskor. Ja, men ha, jag blev blivit helt besatt med dem. och um, Jag springer ända till det inte känns bra eller tills det typ faller ihop. Så, vad heter det nu? Ibland har jag kunnat köpa två såna, och Då tänker jag på de här för asfalt. Uh, Roadshoes. De är till två par skor per år, men nu har jag haft ett par i ett år snart, och ett annat ett och ett halvt som jag ännu springer med. som ett och ett och halvt år, Jag tror inte det är så jättemånga löpare som har så gamla Nej. skor. Vissa löpare har ju inga skor ens, man ser ju lite var sort där ute på trails där ja. som springer med typ sandaler eller någonting. Men jag är inte så crazy. Men gamla skor kan jag inte något emot. Här. Och trailskor också, alltså det spelar ju inte riktigt någon roll, Vad som ända tills det går sönder. För är ju ganska... beror på. De har väl kanske inte så lång livslängd. Nej, de kan gå snabbare sönder. Um, men där har jag nog... Då man hittar ett par så vill man ju ha det. och så är mm. ju de här skomärkena dem. Och då kan det vara nästa säsong är de skit. Så nu springer jag i såna flera, flera säsonger gamla skor. Och jag försöker som, köpa dem billigt nu, för de säljer ännu dem. Mm. Um, så, men de byter inte heller så ofta riktigt. Så ja, ett. Kanske ett par per år. Okay. Men sen har jag ju köpt fler per år för att jag har provat för att hitta någon nytt. Och, och då är det ju synd att man köper ett par för 200 dollar och sen... Känns det? känns inte bra. när. Ja. man kan ju sälja. Jo, men det är lite knepigt tycker jag. Okej, okay. så du, du, du har en garderob full med skor som du inte använder? Typ, inte en hel garderob, men en <laughs> liten hylla, ja. Men ja. ibland använder jag för att må lite bättre, jag bara ja. är, vi byter lite. Mår Exakt. <laughs> um, det är ju bra också att byta ibland, att man har samma skor, jag tänker att det är bra att... Jag tycker också att man ska vara mångsidig, mm. att man inte ska som bara springa, jag tycker inte bara om att springa, jag, tycker om lite. jag håller ju på med swimrun också, vill hålla på, så jag simmar ju lite också. Mm. Um, så. Det är ju lite samma med skor, att det är bra att byta lite så att ja. skor, foten blir helt vanlig. Så det är bara den ena skon som passar, mm. utan foten måste få vara lite obekväm i Men nu kom vi in på något helt annat tack vare min konstiga fråga. Då, men... Sponsorer, Sponsorerna. Ja. Sponsorerna, och du pratar om att du, du vill gå så långt som du gör det här som proffs. Du sa det riktigt jo. fint. Alltså, pro, va... Vad skulle jag ha sagt? Elitidrottare sa jag, men han är ju inte idrottare. Du sa nog eller... här en fin. No. Mm, jag har men, nog varit och farit här nu. Jag, jag, <laughs> um, ja, jag vill bli ja, professionell löpare traillöpare. Och... Det um, håller ju på att utvecklas i Australien, men han är inte lika stor som jag i Europa och USA. Och... Uh, ja. Så jag sponsras också, inte bara av de här märken men också av en sån här shop då som säljer all sorts vad heter det, utrustning för aktivitetet och så löpning är en jättestor del. Um, och ifall man håller på med hiking och kayaking och sånt, så de sponsrar mig också. Um, och jag får väl vissa produkter till mig själv då, och sen gör jag reviews till dem då, på de produkterna. Just så, så funkar mm. det nu. Men jag som... Ja, mitt mål är ju att bli som betalt um, proffs då i trälöpning. Um, och då måste jag vinna lite mera lopp och vara nära toppen där de är de bästa i världen. Och jag får ju springa med de bästa i världen i slutet av augusti. Mm -hmm. Så om det går bra så då kanske jag kan approacha ett brand som jag kanske kan få en fot in i. Um... Vilket brand är det? Jag vet inte, det finns så många så man vet som inte riktigt. Men, det finns är, du, många men är du en, del... en Nike person för de har väl? Nike har i varje fall så har du ja. Jag springer ju med, nu springer jag med New Balance. Ja, okay. För de har varit bra. Men så börjar jag också springa med Ultra, Ultra running. Så de har ju, är amerikansk, okay. tror jag. Eller jag vet, helt stort i uh, Amerika men också i Australien. Men jag vet inte om de är based därifrån. Men de har också en grupp med ultralöpare som de har mm. i sitt team då. Men så är det Nike, Adidas, Terex. Um, och så är ju Salomon en av de största. Då. De har ju... Alltså, alla toppat läget. Jag sprang ju med sådana när vi sprang tafest. Är det så? Ja, det den där modellen. Ja. Och, på och vad är det? Jag, har haft det, jag har som inte... Och var fruktansvärt skön på foten. Helt underbart. Jag har inte haft ett Salomon, jag har inte haft ett par. Och jag har inte haft ett Terex-par eller Aridas-par heller. Och det är ju för att man hittar, far i en shop då och man hittar vad man hittar där. då mm. Så ja, och när man blir sponsrad av ett brand så ska man ju använda deras saker. så det är synd att jag, som, jag borde ju skaffa mig ett par skor då och se vilka som passar bra på fötterna. Ett av varje par! Ja. Men det här, det här nog kan jag väl lära mig att springa med ner. Några tusen lappar senare. Ja. <laughs> um, ja, så vi får se då hur det här loppet går i Frankrike, då, Chamonix. Um, men ja, är spännande och nyfiken för att jag skulle vilja tävla på international level. Och för att i länder har de ju också sitt... att man är som ambassadör mm. i landet, men jag skulle som vilja vara international. här. International. Ja. Och vill som reser runt och tävla och sånt. Så alltså jag bara känner att, hej, hej, jag vill göra och att, hej, jag, någonting jag vill prova på Klart det blir, att nu när man har en stark passionförlöpning, så är det en helt annan sak att Gör det som sitt jobb. Mm. Men man ska ju prova och se ja. hur det går. Jag tror på dig. Jag tror att du kommer komma dit. Jag tror på mig själv också. Det mm. tar bara lite tid. Man måste bara vara patient. Men det måste no ja, man köra. Folk mm. tror att det går på över en natt. Och för vissa går Nå, det ju om man har sån här crazy talang ja, som ja, men vissa har. Och så har. ska du ha tur. Ja. Men mm. det tar nog sin tid. Jo. Ja, jag har nog inte hört om någon som har blivit hockeyproffs över en natt. Eller fotbollsproffs. Mm. Eller? Vad som helst så, så proffsigt. Nu har du fått jobba sig dit. Jo. du springer du 100 kilometer från att du har sprungit en kilometer tidigare. Nej, och att bli bra på att springa 50 kan man tydligen springa 100 kilometer på dock. <laughs> <laughs> Vad heter det? Jo, när det tar sin tid då. Mm. Man måste bara sitta tillbaka, jobba hårt och mm. hoppas på det bästa. Sen när vi blir så stort brand verkstadskimme så då kommer vi sponsra det, kan jag säga redan nu. Ja, toppen. Ja. Då skulle vi ha super supershoes. <laughs> <laughs> ja, exakt. Lite som Nike gjorde med deras Wapo-flies eller någonting som ja. blev en hot topic här för något år sedan. Ja. Mm. Men här kommer mål framöver, men där sa du egentligen, det är väl nog säkert största största målen i Frankrike nu då? Jo, för det här året. Mm. Och sen skulle jag också jag så här mitt A-race. Um, jag försöker ju också att inte ha för många lopp per år. Då, mm. som, nej, också nu, nu har jag gjort det i några år, så jag känner att min kropp klarar av det men också för att jag inte vill bryta ihop. Um, så det här loppet var ju planerat att jag skulle springa ett km lopp här i Finland, men jag blev sjuk då jag kom från Australien på vägen hit. Så det var ju synd. Och också det här i Chamonix, då, 100 km Och sen vill jag göra ett i Sydafrika, i Cape Town, i slutet okay. av november. Jag tänkte till sånna stort internationellt lopp. Det är också 100 kilometer. Jo. Ähm, så är också ett, ett av de här UTMB-loppen då hen, det he är typ som Ironman, eller jag tror Ironman äger nu hela grejen. Det kan he istu, men men he, he, det heter UTMB då. Ja. Och det är som då, de har olika lopp i världen och sen, för man kan ju som inte, till de, vissa lopp måste man, man ha vissa poäng till, och vissa måste man få igenom lotteri för att det är så stor... Det är så lite platser att, på loppet och att det är så mycket folk som vill springa dem. Så de har såna här deltävlingar då, eller vad man ska kalla ja. ja. Är det något som man måste ha vissa poäng då? Springa vissa och ha vissa platser jo. för att en som kund kom? Ja, så viss, man måste springa något... Alltså vissa lopp har... Det måste inte vara ett UTMB-lopp men man kan också springa andra lopp i världen som har då Itra Point. Så och är en sån här poängsystem för trail då. Och um, Har man tillräckligt med såna poäng då så kan man som få en plats till ett lopp. Då. Mm. Eller... Jag tror man också måste ha här för att kunna kvalificera för lotterier. Då de har. Just det. Men jag hade tur att jag hade då, tillräckligt med Itra-points kunnat köpa en plats för mig då. Men skulle jag haft ännu mer poäng så skulle de ha Betala tror jag, resan också, och biljetten och sånt dit. Och Okej, jag, ja, så kan, för... man kan vinna sin plats in dit? Jo, exakt, om man har tillräckligt med höga poäng ja. så tror jag de till och med som, ja, hjälper en att ta sig dit. För de vill ju ha så mycket bra löpare som möjligt ja, ja. för att det ska bli ett spännande lopp. Mm. Mm. Vi får hålla tummarna för det här i Frankrike och sen i Sydafrika då förstås också. Ja. Och... Hoppas det blir av, vi får mm. se um, hur allt går. Jag vet ju mm. aldrig hur den här pandemin kommer att utspela sig i Kanske Kan det blir lockdown på nytt? Ja. Jag vi får inte... hoppas att det inte blir det. Nej, Men Jag var ju mer orolig för den monkeybox som börjar började prata om. Ja. <laughs> alltså, jag tänkte, nah, here we go again. Men sen, jag kollade ju inte på nyheterna mera, så jag tänkte att det har nog dött ut, tror jag. Ja. De försöker skrämma upp folk, men... Ja, det är ju det vad media kan göra idag, ja. att är lite. Så vi, vi får så snabbt reda på saker. Mm. Sen blir det så stora grejer. Liksom. Ja. Mm. Nej, jag tror det är, jag ser ljuset framför oss. Bra. Mm. Jag har några frågor, du har svarat på allt som jag har. Har du något som du vill tillägga? Um, nej, inte jag tror jag. Jag har haft en trevlig diskussion med dig. Uh, men ja, om någon har några frågor, skicka till mig på Instagram. Vill ni få på en löptur här i Vasa? Uh, nu far jag ju jättesnart. <laughs> <laughs> jag men bor ju inte ens här mer. Du kommer ju tillbaka, du kommer tillbaka i augusti. Ensam. I augusti, ja. Och då ska vi försöka göra ett vloggavsnitt Ja, det tycker jag är jättekul. Och där kommer, jag, no, det kommer att vara kul, här, men vi kommer avsluta det på ett roligt sätt. Men det kommer att avsluta, ja avslöja ännu hur Men gör det. Men då får vi se. Du kommer ju klara det. Ja. För du har ju gjort det, mm. men om jag kommer klara det, det, är det de får vi se. Si. Ja. det är inte att springa 100 kilometer, så ni behöver inte vara oroliga för det. Det skulle vara jättelång. Det skulle bli, en, jag ska bli faktiskt ett kul, en kul liten vlogg om vi skulle försöka få dig att springa 100 kilometer. Ja, men jag skulle inte komma så långt. Nej. Kanske ja, Skulle jag komma så långt så skulle jag bryta sönder <laughs> Ja, det vill vi inte. Men ja. Um, om ni har några frågor eller någonting om äh, ultralöpning, eller om trailöpning, ni får gärna skicka och fråga mig. Och uh, om ni aldrig har sprungit på trails, gå och gör det! För att det är så mycket najsigare, nicer, nicer, trevligare, att göra det i skogen, på leder. Jag menar, nu har ju ploppat upp lite leder här runt om i Vasa i alla fall, mm. och så finns det ju mycket leder i Finland, i norra Finland, mycket nationalparker som har faktiskt satt mycket pengar i att gör det väldigt tillgängligt för mycket folk. Så, far och ta en promenad, försök springa kanske lite, um, om inte ni tycker om att springa på asfalt. Och jag lovar att ni kommer att tycka om det, och ta det långt. ta in naturen. Um, så, tror det blir jätte, jätte en jättekul, liten löprunda. Och det måste inte vara 100 kilometer, det kan till och med bara vara 10 minuter, 20 minuter. Så börja med någonting och sen bygg upp från det om man vill då. Mm. Mm. Ja, det var en fin avslutning. Ja. Tusen tack för att du kom. Tack! Och vi, vi, vi syns i augusti. Och det, det, det avsnittet kommer kanske inte i augusti som vi spelar det kanske mm. kommer i september. Då sen, mm. men, men då kommer det ett vloggavsnitt, toppeligen nu. Ja, kul! Yes. Jag kan inte vänta. Yes. Inte heller. Okej, okay, är det, det slut Jag väntar jag inte så Nej, men då blir det bra. Mm. Tusen tack för att ni har lyssnat och gå in och följ Cecilia, Ia, på Instagram. Nu kommer jag ut på Cecilia jag bara där. Ja. Mm. Och prenumerera förstås på kanalen, Del. så andra får, se, får ta in Ias erfarenheter. Mm. Och tusen tack till Finlands... Svenska kulturfonden och konstsamfundet återigen för, för stöd. Och Så mm. syns vi i nästa avsnitt. Ha det så bra. Ha det bra! Hej då!